med tips så är tanken att du ska stärka din skuldrumsadel genom det här partiet som axlarna hänger på. Och du behöver en dipsstång. Om den här är väldigt tung så skulle du kunna sänka ner axlarna långt så att du kan komma upp på raka armar med stöd med fötterna. Och här nu så sänker du ner genom att böja i knäna och trycker upp med hjälp av händerna. Så att du har lite stöd från golvet. Kan jobba här med att successivt bygga upp mer och mer styrka. När du har blivit starkare så kan du ge upp den här stången. Den vänder jag på mig. Och då kan du med fördel ha en fot om det går framför dig. Trycka upp i toppen. Sänka ner och trycka upp. Använd armarna så mycket som möjligt. Tänk att ha raka armar och trycka igenom handen. Och när du har utvecklat full styrka så kan du jobba fritt. Komma ner och trycka upp.